Som sagt, 15:e och sista frågan till Mats Lands från Vingåker. För 1 000 000 kronor vill jag veta. Vad av följande finns inte med på August Malmströms berömda målning Grindslanten? Ett hus. Ett rött äpple. En korg med bär. Eller en gråtande flicka. Ja, du, jag vet ju mycket väl vilken tavla det är, och den är en klassiker som alla har sett många gånger, men hur noga tittar man på en sån här tavla egentligen? Beskriv den så som du känner den. Ja, det är ett gäng små barn vid en grind, ett staket, och det är någon slags, de slåss om den här grindslanten på något vis. Och jag törs absolut inte gissa på någonting här, inte en chans. Jag byter direkt. Du gör det? Ja, inget snack. Och det är ju ett speciellt läge här, för att du valde 4 livlinor, och svarar du fel på antingen den här eller nästa då, om du byter fråga, då åker du ner till 10 000. Ja, jag vet. Det är inte värt. Vill du byta bort den? Ja. Då ska du alldeles strax få en ny fråga för 1 000 000 kronor som kommer handla om någonting helt annat. Först bara en vild chansning. Ett äpple. Ett äpple. Vi markerar ett rött äpple. Är det någon av stjärnorna som har koll på det här? Jag gissade också rött äpple. Gjorde du det? Om du hade sagt ett rött äpple, Mats, då hade du vunnit 1 000 000 kronor. Tror du det? Shit happens, eller vad säger du? Jag hade absolut ingen aning. Det var en ren rå gissning, och då hade jag aldrig vågat. Så det är lugnt. Det är lugnt. Ja, vi tar bort den här miljonfrågan. Ja, bort med den. Ja. Och in med en ny. Och här kommer nästa fråga. För 1 000 000 kronor, den här gången, så vill jag veta, på vilken Ingmar Bergman-film bygger musikalen A Little Night Music? Sommaren med Monica. Jungfrukällan. Smultronstället. Eller Sommarnattens leende. Jag har aldrig hört talas om den musikalen. A Little Night Music. Jag har ju sett de här filmerna. Jag kan inte koppla någon av dem till natt. Så det skulle vara Sommarnattens leende möjligen då, men det är alldeles för osäkert för att gissa. Jag tänker absolut inte gambla med det här eftersom jag inte har hört talas om musikalen. Jag kan inte göra någon koppling alls där. Jag skulle gissa Sommarnattens leende, men jag törs inte svara det, utan jag stannar nu. Gör du det? Absolut. Du låter jätteövertygad om, ja, vad absolut, du vill i alla fall. Absolut, jag törs inte gambla med det här. Men Mats, då säger vi grattis. Du vinner 500 000 kronor. 500 000 kronor till dig. Ja, det är imponerande. Och så får du chansa på den här också, då, utom tävlan. Ja, hade jag sagt det. Sommarnattens leende. Ja. Nu satt ju ni och kuckelurade där uppe också, faktiskt. Vad säger Jan? Ja, men jag hade faktiskt koll på den här. Det är Stephen Sondheim, musikalmästaren av dem alla, som har skrivit den här. Och det är Sommarnattens leende. Det är det. Så, jag gissade rätt på 1 000 000 frågan 2 gånger. Ja. Det är en applåd! Ja. Ja, jag tar med mig det. Ja. Send in the clowns. Ja. Känner du igen den låten? Ja. Ja, absolut. Den är härifrån. Jaha. Ja, så hade du svarat Sommarnattens leende, då hade du fått 1 000 000. Okej. Okay. Ja. Ja, men det svider inte du. Det gör inte det. Nej, det svider inte du. Jag är jättetacksam, och jag är glad att jag gissade rätt trots allt, fast jag hade aldrig vågat. Så att det är för mycket pengar, absolut. Grattis till 500 000 kronor, Mats Lands från Vingåker. Tack.